Tjenare, välkommen. Nu ska jag visa er runt lite grann. Vi är nämligen på ett ställe och ska spela. Det är rätt många timmar kommer. Vi har kommit dit och börjat rigga upp. Och jag tänkte att du ska få följa med och titta lite grann vad som händer. Här är scenen och vi ska se, här står nämligen Lennart. Tjena Lennart. Tjena. Vad håller ni på med här? Ja, vi håller på att rigga och yep. Toppar. Högtalarna, topparna. Och där har vi David. Ja. Går det bra eller? Ja, det går jättebra. Men det var lite struligt innan. Nej, ingenting. Det var inget struligt. Jo, lite. Musklerna kom. Det var musklerna som var... Ja, men nu hänger de bra där va? Ja. Ja, det är bra. Vi går vidare och ser vad Jon håller på med här borta då. Jag ska här. Tjena Jon. Vad kopplar du för något? Monitorerna går in i multin. Monitorerna går in i multikal. Ja, det är bra. Då går vi upp och kollar här vad Jakob håller på med. Tjena Jakob. Hej. Vad håller du på med? Jag kopplar ljuset. Du kopplar ljuset. Får vi kolla vilken satte du i sist här nu då? Mm. Är det den här du håller på med? Ja. Men sladden hänger bara där. Ja. Ska det vara så? Ja. Okej, det är bra. Hallå Filip. Hej. Läget? Det är bra, tack. Ha? Vad gör du? Jag håller på och ställer i ordning mina trummor här. Trummorna, ja. Titta här. Fattas inte någonting, tycker du? Nej. Mikrofonerna. Ja, såklart. De, såklart. Ja, vi går vidare här och tittar. Så står Gabbe här borta och pillar med sitt Leslie. Ja. Tja. Hallå. Vad gör du här? Ja, du har satt i dina coola, tuffa, blåa lampor. Det är tufft. Och så, ja, det här ser bra ut. Och vad är själva grunkan du spelar på då? En Hammondorgel. Vad är det som är så bra med den? Den låter ljuvligt. Ja, den låter ljuvligt. Härligt. Bra. Och här håller de fortfarande på med de här högtalarna. Är det säkert att det inte är svårt? Okej, det är lite lurigt är det väl då. Jag såg alltid att de fick ringa Daniel innan och fråga. Ja, ja. Ja, vi ska gå och titta här också borta på mixerplatsen här där man mixar alltihop sen. Ska vi se här. Ja. Det är Anna sköter det, hon har stuckit här. Vi ska se vad Jessica sitter här borta. Hon ser väldigt upptagen ut. Hej Jessica. Alla riggar och jobbar grejer. Vad gör du för något? Jag fixar naglarna. Du fixar naglarna. Det är också viktigt. Ja, det är viktigt att man ser bra ut också. Ja, det tycker jag. Vad tror du om spelningen här då? Jag tror det blir supernice. Mm. Jag är lite spänd. Det är första gången jag är i Jemjö. Du har inte varit i Jemjö förut? Nej. Det är tredje gången vi spelar faktiskt. Jag vet. Ja. Det är därför det ska bli så roligt. Ja, det är därför du målar naglarna. Ja. Okej, nu där är Anna. Nu ska vi se Anna. Anna! Kom här, vi måste ju prata med dig också. Hej, hej. Hej. Det är ju du som sköter ljudet idag. Ja. Har du fixat i ordning allting? Klart. Ja, det är lite svårt. Varför då? Jag vet inte om det kommer funka. Jag har stoppat in sladdar där det var plats. Du får följa bort här och visa lite grann. Vi går bort till din mixerplats här borta. Mitt ställe. Till ditt ställe. Jag var där borta och filmade innan, men det var ingen där. Nej, jag springer runt lite. Ja, förresten, du, vad är det här för en grej? Det här? Detta? Ja. Det är örat kallar vi det. Det ser ut som ett öra här. Ja. Ja, och det mäter hur starkt ljudet är. Så att om ljudet är lagom starkt, ganska svagt, så lyser den gröna här bara. Ja, okej. Blir det lite högre så börjar den gula lysa. Ja. Blir det jättehögt, då lyser den röda. Och då är det för högt eller? Då är det lite för högt. Om den lyser, den röda lyser länge, då är det för högt. Okej, okay. Får den blinka till ibland så? Den kan blinka till ibland utan att det är bra. Brukar den göra det när vi spelar? Nästan aldrig. Nästan aldrig. Det håller sig på det gröna och gula. Men nu får vi se. Nu, här kommer alla sladdarna. Ja. Och går in här. Precis. Ja, vad gör du med dem sen då? Ja, ljudet kommer ju från scenen. Ja. Till exempel där, jag filmar om vi här. Har en mikrofon. Ja. Så går det in en kabel ut från mikrofonen. Ja. Och sen går den ner här. Så går den hela vägen där längs golvet. I golvet här. I den här. Jag ska filma den här, ska vi se. Jag följer den här alltså. Yep. Svänger den här. Ja. Och så går den upp här. Och så kommer den ut här då. Där det är jättetrassligt. Mm. Och så går den upp. In och så stoppar man in den i det här mixerbordet kallas det. Ja. Och då kan jag styra den här mikrofonen hur den ska låta. Med en kanal här heter det. Detta är en kanal. Ja. Det är som en lång. Just det, okay, ja. Går hela vägen här. Och här kan jag styra volymen och jag kan på flera olika ställen. Och så kan jag lägga på eko. Och så. Sen så skickas det till main mix här tror jag. Och den är den där jättehögt här uppe. Ja. Har du på det högsta ibland?
Nej, det har jag inte så ofta. Okej, okay. Så ofta, ibland kanske. Ja, ja, den inte hörs. Okej, okay, ja. Vad bra! Ja. Ha, nu har vi lärt oss en hel del, tycker jag. Då får vi säga hej då, kan du vinka? Hej då! Bra, och så ska man stänga. Men det är svårt att hitta knappen här bakom. Du hör.